Förlåt att vi besvärar, men vi skulle göra ett reportage med en av medlemmarna i nudistkolonin här. Men varför gör ni inte det då? Ja, vi skulle träffa en herr Slöman. Slöman? Ja. Det är jag det. Jaha. Slöman med stort slö. Jaha. Jag ursäktar, men jag måste måla färdigt här på fröken Johansson. Vi ska ha maskerad ut i afton. Maskerad i nudistkoloni? Jo. Hur går det till? Går till precis som vanligt. Vi har masker vi också, fast vi sätter dem lite lägre. På en höft, så att säga. Och vad ska herr Slöman föreställa? Ja, jag ska vara den där gubben som sitter i bäcken och spelar. Strömkarlen. Ja. Vad ska ni ha på er då? Ingenting. Ingenting? Nej, jag ska vara nyck. Det enda som bekymrar mig är att jag ska ha fiol. Det är farligt med fiol. Det kan det väl inte vara? Jo, jag vet en som dog i fiol. Hej, säg, herr Slöman, det är väl trevligt att måla på naken flicka sådär? Ja, för alla nytt delar, jag klagar inte. Nej. Fast det är ju ännu trevligare efteråt. Ja, för så. När man får hjälpa till att tvätta bort färgen. Säg, herr Slöman, hur blir man egentligen nudist? Blir? Jag är född sån. Hur föddes ni egentligen? Ja, herr Slöman, nudister, va? Det är vi alla födda. Ja, man litar på det. Ja, det tror jag. Jag menar så här, hur väcktes ert intresse? Ja, så Jo, det var förra sommaren. Ja. Jag var anställd på Naturvårdsverket. Jag skulle hålla Sverige rent, alltså. En dag så gick jag och strosade ut med en sjöstrand där och plockade papper. Så kom det en snygg tjej cyklande. Ställde ifrån sig cykeln, började klä av sig, spritt, språngande naken. Och skulle just hoppa i plurret. Då steg jag fram från busken där jag hade stått och gluttat. Ja. Och så sa jag, hallå den lilla fröken, det är badförbud här, sa jag. Vad sa hon då? Ja, det kunde ni ha talat om innan jag klädde av mig, sa hon. Ja, men det är ju inte förbjudet, sa jag. Då blev hon lite sur på mig, så tog hon en balja som låg där på stranden och höll framför sig sen. Och så skrek hon, vet ni vad jag tror, skrek hon. Ja, ni tror att det är botten i baljan, sa jag, för det är det inte. Och sen var alltså Slömans intresse väckt. Ja, just det. Jag fick se det hela inramat, så att säga. Ja, det kan hända att det är lite medfött också. Farsan och morsan var sådana nudister och friluftare. Klättrade mycket i berg, gjorde de. Jag fick följa med dem väldigt tidigt. En sommar var de till och med uppe på toppen av Kebnekaise. Var ni med då? Ja, på nervägen. Ja, det får inte vara så. Hallå där! Det där är det redan gjort. Redan gjort? Ja. Men jag har kommit in i för en värld egentligen. Ni har kommit in i damernas värld. Det kanske är första gången som Slöman förekommer i veckopressen. Nej, för alla nytt i delar. Jag har varit utvikningspojke i husmonstern. Fick du mycket beundra post? Massvis, ja. Och så var det en rik änka som uppvaktade mig. Hon ville till och med att jag skulle komma hem och tillbringa natten i hennes lyxvilla. Hon sa så här, blir jag belåten när herr Slöman i natt så ska ni få en Saab 99 i morgonbitten, sa hon. Blir jag så där till hälften belåten så får ni en Volkswagen, sa hon. Och blir jag missbelåten så får ni väl en liten Fiat, sa hon. Nå, vad fick ni? Jag fick bara rullskridskor. Till. Det går inte, det sitter fast. Jag menar på kroppen. Ja, så ja, nej, hallå! Titta, nu var hon över planket med kameran igen. Ja, det var hon. Det är en riktig glutsnäppa det där. Ja, det här blåmärket, det fick jag här om natten när jag kämpade för en ung kvinnas oskuld. Jaså? Ja, fast hon var så jävla stark så fick behålla den. Ja. Ni ser inte
inte så kraftig ut själv. Det är inte jag. Jag som tränar karate varenda då. Är det någon som sticker upp här inne så blir jag... Karate, Slöman. Ja. Det är väl där det ingår i träningen att man slår hårt mot föremål. Ja, med handen så här. Tegelstenar till exempel. Just det. Så Slöman menar att om jag höll en tegelsten så här. Ja. Och ni slog med er hand på den. Ja. Så skulle den krossas. Nej, krossas vet jag inte. Men det skulle bli en jävligt blå i alla fall. Ja. Ja, jag har inte kommit så långt i träning så jag håller på med tegelställningen alltså. Inte? Nej, jag tränar på mjukare material ju. Jaha, trä och sånt. Nej, för tusan, vispgrädd och kallsylta. Jag slöpar. När ni måste gå utanför området, då klär ni väl på er? Ja, då hänger jag ett snöre runt höfterna så här. Så hänger jag på lite blommor och blad och växter där som skyler. Så, vad då för växter? Ja, det är på årstiderna det. Det kan vara allt möjligt. Det kan vara tulipaner och rhododendron och flitiga lisa. Blåsipper och vitsipper. Så det är alltså tillåtet för en nudist att vara klädd i blåsipper? Ja, vilka sipper som helst, bara det är inte kallsipper. Men hallå där! Nu har försökt att ta under planket, va? Det är en riktig slamkryper ska det där. Va? Ja, men herr Slöman, ni är ju inte naken ens i lägret. Vad menar du med det? Är de där? Alltså de här... Pampupporna? Ja. Och jag tar inga risker sen. Nej, det är så förbaskat mycket orm här inne. Men det ska bli slut på det nu. Vi fick hem 300 liter ormserum idag. Nästa vecka så kommer en tankbil med 2500 liter. Så mycket ormserum? Ja, som ens ingen. Ja, men vad ska ni med så mycket ormserum till? Ja, vi ska vattna hela ormrådet här inne. Här slöar man. Ja. Ormserum, det ska man inte vattna med. Jo, som ens ingen. Det ska injiceras. Va? Ja, sprutas in med spruta. I de där små kvicka jälarna. Ja. Kan det vara möjligt? Vem ska göra det? Jo, det får tatueraren göra då. Så har ni en tatuerare i lägret? Jajamensingen, han har tatuerat en av tjejerna här inne med politiska toppfigurer över hela kroppen. Jävlar vad grann, och jag ska på vandringsutställning nästa vecka. Jasså? Säg, vad är det för figurer då? Ja, det är alla möjliga. På västra halvklotet sitter Richard Nixon. Och på östra halvklotet hänger Mao så tungt. Och ena skinkan här har hon Walter Ulbricht. Och så då Willy Brandt på andra sidan järnridån. Och på ena låret sitter Nasser. Och på det andra sitter Moshe Dayan. Och så Fidel Castro mitt emellan. Då ber vi att få tacka så mycket för oss. Det ska bli skojigt att höra. Tack så mycket. Tack, tack. Adjö. Adjö. Välkommen åter på Njutan Kläder. Herr Slöman. Slöman. Ja, vad är det? Slöman. Ja, jag skulle vilja ställa en fråga till. Ja, ställ den där då. Utövar ni någon form av idrott här på kolonin? Jajamensingen, vi springer mycket stafett, 4x400 meter. Ja. Och det gör vi så att vi delar upp ett lag med två killar och två tjejer i varje lag. Jasså, varför det? Jo, vi har märkt att gubbarna springer mycket fortare och får springa efter flickor. Jaha, ja, ja. Och tvärtom. Jaha. Tänk, i söndags då trodde jag att vårat lag skulle vinna. Jag sprang tredje sträckan, jag hade rivit åt mig en ledning på en 40-50 meter så jag var hur segerviss som helst. Nå, vann ni? Nej, fasiken heller. Tjejen som skulle springa sista sträckan skavlade med växlingen. Hur så? Hon fick tag i fel pinne. Ja.